Modellsportens dag arrangerades på 50- och 60-talet av tidskriften Teknik för alla och avhölls bland annat på Bromma flygplats och som det här året även på Östermalms idrottsplats i Stockholm. Medlemmar från MFK Orion, då hemmahörande i Trångsund, har samlats i det nordvästra hörnet. Här ser vi bland andra stundflygarna Ove Öster till vänster och Christer Tännstedt. Den senare med sin modell Crusader. Christer har berättat för mig att han betraktade den modellen som nog den tyngsta stuntmodell som någonsin byggts. Men jag tror att han överdriver lite grann. Här har vi Ove Östers Nobler. Och sen min egen 2,5 kubiks stuntmodell som min bror byggde en gång. Och så ett så kallat tutrör som faktiskt flög vid något tillfälle, minns jag. Och en tidstypisk teamracer. Och här har vi combatflygare från Orion. Nils Erik Eriksson, eller Nippe kallad, som testar sin motor. Så tar vi oss över till båtåkargänget. Och bland mekaborden så känner jag igen Bror Wahlbom här till vänster. En välkänd profil på sin tid. Och det här tror jag är Leif Sernold som sedermera kommer att tillhöra svenska eliten bland speedflygare. Och det här är bestämt en Weber Mark 1 som startas på Wenzel-modellen Sjöhäxan. Apropå detta med den svenska eliten. Ett flertal av dem som vi ser på filmen här tillhörde eller kom att tillhöra inte bara den svenska eliten utan även den nordiska, europeiska och i ett fall även världseliten. Och här ser vi mina goda vänner Per-Johan Enemark till höger och Sture Langemar till vänster som flankerar den så kallade combatstegen. Alla ni som själva har hållit i en filmkamera och försökt att fånga combatflygning vet hur svårt det är. Så det här blir mer ett persongalleri av deltagare än flygfilm. Spikrösten på den här filmen tillhör den skönlockige ynglingen till vänster. Jag hade vid den tiden bara en bra 2,5 kubiks motor och den satt för dagen i min stuntmodell. Så jag fick låna Per-Johans fina Super Tiger för att slippa flytta min motor fram och tillbaka. Av någon anledning så var jag även i ögonblicket renons på combatmodeller. Så jag fick låna även det från en annan nära vän. Snacka om förtroende. Idag skulle jag aldrig drömma om att hålla en modell med motorn igång framför mig på det här viset. Men man lär sig. Här ser vi stuntflygarna Birger Kvenild och Erik Björnvall som för dagen agerade combatdomare. Här är det Birger som vevar igång ett combat hit. Det här är lite kul. Det här är en glödstiftsmodell. Man kan se sladden till batteriet där. På den tiden flög alla med dieslar. Man betraktade glödarna som svårstartade, bökiga och allmänt opålitliga. Fråga dagens combatflygare om de vet vad en diesel är i combatsammanhang. Här har vi bröderna Rune och Henning Nilsson som meckar med den förstnämndes egenhändigt konstruerade modell Donkey Square. Det var bitvis stor nivåskillnad på deltagarna på mer än ett plan. Men tävlingsmomentet kanske inte var så där vansinnigt seriöst egentligen. Och alla som var med kunde delta efter bästa förmåga. Här är det min lånemodell som prepareras inför mitt första hit. Och här är det Birger som viftar igång det. Motorn är igång och här kommer jag upp i luften strax. Titta på det här handtaget som jag använder mig av. En stor klumpig mojäng som hade den poängen att man kunde linda in eller veva in linorna i det. Det var i och för sig praktiskt men det var egentligen helt fel att använda i såna här sammanhang. Nu har vi plötsligt kommit över till hit nummer 2. Och då är det så att jag ska möta Rune Nilsson. Och Rune var vid den här tidpunkten väldigt mycket mer erfaren än vad jag var. Och jag hade stor respekt för honom. Rune vann så småningom förstås. Men
Jag vann också på sätt och vis över mig själv. För efter det här så plötsligt så förstod jag att jag kan faktiskt också. Och det var värt otroligt mycket. Så har turen kommit till teamracing. Och här är det Kjell Rosenlund som håller i tårtarna. Kjell var på sin tid den mest meriterade linflygaren i Sverige. Han hade fantastiskt många segrar i sin meritlista. Bland annat vann han EM 1961 och kom tvåa på VM 1960. I den gröna basken ser vi här Rune Nilsson som har en något udda pilotstil. Jag tror att han försöker åstadkomma en relativ linförkortning genom att röra sig på det viset som han gör. Men i själva verket så bromsar han modellen, så det är ingenting som kan rekommenderas. Ja, nu gäller det här. Ska jag ändra på kompskruven eller? Jag släpper iväg den bestämt. Och här syns det ganska tydligt vad Rune försöker åstadkomma. Men det blir egentligen bara mest oreda i cirkelns mitt. Ja, här lyckades man inte landa framme vid sträcket så att mäcken får springa tillbaka med kärran till sträcket bakom. Och nu har han lite brådis när han ska starta om och då går det inte så bra. Roman Widgeon och Liberator, bägge tillhörande Janne Svensson. Trots att Janne var en stabil grabb så höll han på att dra sig iväg på grusplanen när han flög sin Liberator. Situationen avhjälptes genom att en annan, minst lika stabil grabb, sprang in och kopplade armkrok med honom. Sten-Åke Gran från firma Hobbytjänst, som på den tiden låg på Olofsgatan i centrala Stockholm, var tidigt ute med radioflyg. Hela konceptet med RC har ju utvecklats enormt på de senaste 50 åren. Anläggningarna har inte bara blivit mer avancerade, utan det som vid den här tiden var förbehållet ett fåtal på grund av kostnaden kan idag utövas av de flesta. Här taxar bara Sten-Åke, men han flög också långt utanför idrottsplatsens gränser, något som jag inte skulle våga göra om idag trots mycket säkrare anläggningar. Vi tar en snabb titt in till bilåkarna. På den här tiden var det väl inte helt ovanligt att man tog sin cykel till den plats man skulle utöva sin sport. Så vände man på cykeln upp och ner och använde den som starthjälp. Billigt men effektivt. På den här tiden kunde man också se att resebilarna liknade lite riktiga bilar. Idag ser de ju mest ut som paddor, men fort går ju förstås. Deltagarna i stunt och resultat efter två omgångar. Ni får tro mig på mitt ord, men borta vid fotbollsmålet i fonden så står faktiskt Birger Kvenild och flyger sin beigefärgade Ares. Och här syns han lite bättre i egen person och gör väl en fyrkantbunt, tror jag. Och så lite planflygning, det kan kameramannen åtminstone följa med, men så ska det bli ett fyrklöver och där blir det svårt på slutet. Här har vi första bladet och sen så kommer andra bladet där och tredje bladet. Men sen vet inte kameramannen åt vilket håll han ska sikta och då blir det fel. Kameramannen, det var min pappa det, men han gjorde så gott han kunde. Birger hade modifierat sin Ares från att ha landningsställen i vingarna till att ha dem i kroppen, vilket kanske inte var så lyckat alla gånger. Här är det Christer Tennstedt som startar med sin Crusader, den som jag i början på filmen nämnde att han tyckte var så gräsligt tung. Och nog ser det tungt ut här, men jag har ett mycket tydligt minne utav att motorn gick alldeles för rikt och det var därför han hade svårt att få det hela att fungera som han ville. Han försöker få motorn att varva upp genom att gå upp på höjd lite grann. Och här ser det ut som om han har blivit nöjd med det hela, för nu kommer en signal att han börjar på en manöver och i det här fallet en looping. Den första är lite seg, det får man medge. Men sen så kommer motorn igång och så blir loopingen stor och fin. Och här har vi domarna. Ja, och så har turen kommit till min egen flygning. Och här inne vid cirkelns mitt så sitter Ove Öster, precis som han gjorde när Christer flög. Och han sitter där för att han läser programmet åt den som flyger så att man inte i nervositet ska glömma bort någon manöver.
Här har vi en liggande åtta. Och som, oj, går lite långt ner i ena svängen där så att jag stänger av motorn mot marken. Det är inte så himla lyckat. Ja, det hände inte så mycket och jag tänkte att jag skulle fortsätta och flyga de manöver som var kvar. Men det ska man inte göra. Det blev inget bra. Här däremot blev det bra. Här är det Ove som flyger själv och han flyger ju som alltid jättesnyggt. Tyvärr är det inte så mycket mer av manövrar utan mest planflykt. Men vi får se en jättefin landning och den fina landningen får bli avslutningen på den här tillbakablicken.